du har tagit ut ditt lag och lottningen är klar. Hur tänkte du kring laguppställningen? Jag tänkte egentligen var det ganska planerat sen början att i alla fall spela dubben med Filip och André. Och sen har vi haft Elias, Karl och Leo. Så att vi har ju tränat de här sista dagarna med den planeringen på pappret. Så ja, vi har tre singelspelare och sen ett bra dubbelpar. Svårt beslut. Elias har varit klar ifrån början, given på första singeln. Och sen har jag behövt kolla lite grann på träningarna och känna av mellan Karl och Leo. Så att det är ett väldigt svårt beslut var det. Så att, men nu gick lite grann på dagsformen såklart. Så att nu blir det Karl som går in och spelar imorgon. Nej, men skitkul. Som jag sa innan, det är någonting man drömmer som är liten att få representera Sverige. Och det är klart det kommer inte bli en enkel match. Men jag tycker det känns bra, tränat på bra och känner mig i bra form. Så ja, det blir kul. And it's Thiago Monteiro från Brasil. Jag har sett han en del tidigare, men han är ju rutinerad, spelat länge, men får kolla lite med Simon och Vince om taktik och sånt senare och sen får vi se. Det är bara ett dygn kvar. Hur taggad är du på den här matchen? Ja, men ruggigt taggad. Så att, det byggs ju upp mer och mer. Man har sett fram emot den här matchen så mycket. Känslorna går upp ännu lite mer när man kommer hit till Helsingborg och man vill göra en riktigt, riktigt bra träningsvecka. Men nu känns det bra. Vi har tränat på bra. Alla är friska. Alla är i bra form. Så att vi har fem spelare som är redo. Och nu är det bara att finslipa på detaljerna. Och sen ska vi köra järnet imorgon. Lycka till! Tack så mycket!